Ibland möter vi figurer som ser ut så här, där vi inte har någon självklar formel direkt för att räkna ut arean. Men i det här fallet så kan man se att den är sammansatt av flera olika geometriska objekt. Om vi drar undan så där så kan vi se att det är en triangel, en rektangel och en halvcirkel. Och var och en av dem kan vi faktiskt räkna ut. Om vi börjar med triangeln så har vi ju en bas där som är 4 cm. Skriver 4 där. Så kan vi skriva centimeter så här för att visa att alla mått anges i centimeter. Höjden 2 cm. Och då kan vi räkna ut arean för triangel. Arean skriver vi så där. A-triangel. Och det är ju då basen gånger höjden delat med 2. Och 4 gånger 2 delat med 2 är alltså 8 delat med 2, det vill säga 4 kvadratcentimeter. Och om vi tittar på höjden på den här rektangeln så är den 3. Och vi hade ju redan den andra sidan i triangeln, eller i rektangeln ska jag säga. Arean för rektangeln då räknar vi ut så här, 3 gånger 4, 12 kvadratcentimeter. Och till sist cirkeln. Då vet vi eftersom radien, eller diametern i cirkeln är 4, måste ju radien vara 2. Alltså den där sträckan är ju 2. Nu är det ju en halv cirkel, så att vi får ju räkna ut arean först för en hel cirkel och sen dela med 2. Så arean för halvcirkeln är alltså formen för en cirkels area är ju radien gånger pi. Alltså 2 gånger 2 gånger pi. Men vi måste ju också dela det med 2. Eftersom det är en halvcirkel. Och då tar vi fram miniräknaren. Vi skulle ju kunna välja att använda talet 3 där om vi inte vill vara så noga. Men om vi har miniräknaren kan vi lika gärna använda den. Så får vi lite mer exakt 2 gånger 2 gånger pi. Och då avrundar vi lite 3,14. Och det är 12,56. Och så delar vi det med 2. Då blir det 6,28. Och då kan vi ju välja här hur vi gör. Vill vi vara så noga? Vill vi inte det skulle vi kunna avrunda till 6 kvadratcentimeter. Det beror på hur noga vi vill vara. Och den totala arean här i så fall, det är då, jag skriver A sådär, totala arean, 4 plus 12 plus 6, eller 6,28 om vi vill vara lite noggrannare. Men annars 4 plus 6 plus 12, alltså 22 kvadratcentimeter.